Hej allihopa! I dagens avsnitt av Drömhuset ska vi göra någonting nytt, någonting som vi faktiskt aldrig har gjort förut. Vi ska nämligen plantera träd. Våran trädgård är ju helt utan träd. Det finns ingen frukt eller någonting på den, vilket vi tycker är ganska tråkigt. Och eftersom vi också funderar på att ha bin framöver så kan det vara bra att ha träd som har mycket blommor. Så därför har vi varit och köpt in 3 träd. När vi flyttade från Karlstad så kyrkan där gav oss som presentkort på plantagen, och av det presentkortet har vi köpt 3 träd. Så jag ska visa här. Det första trädet är ett sånt här äpple, Silva, härdig sort med saftig frukt, kött och mild sötsyrlig smak. Bra sort i norra Sverige där det mognar i augusti till september. Och sen har vi här borta, och här har vi nämligen körsbär. Gårdebo, träd med vacker blommig riklig skörd av röda bäggerår, löst och saftigt fruktkött med söt smak. Och sen har vi ett äppelträd till som heter Aroma. Och det är en populär sort med saftigt krispigt fruktkött med god balans mellan syra och sötma, moget i slutet av oktober. Och det som är fint med det där äpplet Aroma var att det kan man lagra hela vägen fram till jul. Och det som är fint med det andra, det är att det passar att göra äppelmos av. En sak som vi lärde oss nu var på den här plantagen. Jag frågade 1000 frågor för hon som jobbade där. Det är det här med zoner. Och det är ganska viktigt att kolla på. Här står det zon 1 till 4. Och det är ganska avgörande då för vart du bor om trädet har en chans att överleva där. Just här i högkusten så är gränsen mellan 4 och 5, och 4 skulle vara okej. Så att vi har äppelträd som är 4. Körsbärsträdet är zon 1 till 4 också. Och det där längst borta, det är zon 5 faktiskt. Så att då ska vi sätta ner dem här, så ska ni få se hur det går till. Jag har läst på allt det bara går. Så att om ni ska sätta träd någon gång så hoppas jag att den här videon kan vara till hjälp. Ett tips som man får om man kollar på andra videos på YouTube är att när man ska gräva gropen så kan man samtidigt dränka plantorna, eller den här roten eller botten på plantan på trädet. Så att jag ska dränka det här trädet, för det vi ska sätta den gropen där borta nu innan, och sen går vi och gräver gropen helt enkelt. Då så ska vi gräva ner den här plantan, och om man kollar lite då på hur man ska göra det här så ska man gräva en grop som är 80 cm djup och 80 cm bred, för att liksom, och sen lägga tillbaka jorden i där för att liksom luckra upp jorden och ge äppelträden eller körsbärsträdet en chans att få rötterna att växa ut. Om man gräver en för liten grop, så sa hon på plantagen att då finns risken att rötterna snurrar runt sig själv och till slut kan plantan faktiskt kväva sig själv, och det vill vi inte. Så att nu ska vi börja med att gräva en grop som är 80 cm bred i diameter och 80 cm djup. Och nu kanske det finns någon som tänker så här, men ser det inte lite skräpet ut där de ska sätta de här träden? Och då har du rätt. Det är nämligen så att vi har precis röjt den här ytan från sly och allting. Och det var helt grått här förut bara av träd och så det ligger fortfarande mycket sånt här. Men vi vill ändå sätta ner träden här nu, för att ambitionen är att framöver ta bort allt det här som ligger här och ha gräsmatta här och kunna klippa med gräsklippare. Men vi vill att träden ska ner så fort som möjligt så att de får växa till sig, så att vi inte behöver vänta på att allting annat ska bli klart först.
anledningen till att vi har valt att sätta träden just här är att de trivs där det är ganska skyddat och det är det här av skogen som är precis bakom. Och så trivs de i sol. Och här är det sol nästan hela dagen. Så att vi hoppas att det här kommer bli superbra. Den här kommer garanterat kännas i ryggen om man nästan 3 träd. Men nu är den här gropen färdig. Så att nu ska vi ta och lägga tillbaka den här jorden igen. Man ska också ta och luckra upp kanterna i gropen. Så att man tar spaden helt enkelt och bara hugger lite i en ring runt om. Nu ska alltså det här trädet ner i den här gropen. Och det som är viktigt att tänka på, det är att nivån på jorden ska vara samma som den är här. Så att jag måste alltså lägga i så mycket jord att nivån kommer här. Jorden får inte gå över här för det kan bli ruttna, det kan bli dåligt för trädet och den ska helst inte vara under heller. Så att jag ska lägga i så mycket jord så att nivån blir samma nu för trädet i den här gropen som det är när det sitter i den här plasten. Och som du ser nu så försvinner ju den här toppen ner under gropen, även här fram där den är som lägst gropen och marken lutar lite här. Så jag måste lägga i ännu mer jord. Då tänkte jag att då ska jag ta planteringsjord och lägga där. Så att den får lite ny färsk jord precis under sig. Det känns ju extra häftigt att få plantera träd på sin egen trädgård. Och att det sen också blir frukt som man faktiskt kan äta. Det där tror jag blir ganska bra. Och då är det så att då ska man fylla hålet nu till hälften med jord. Och sen ska man vattna och sen ska man fylla på resten. Men innan man gör det så ska man ju ta bort den här plasten. Tagit bort plasten så ska man också luckra upp sidan lite så att rötterna får lättare att ta sig. Om det är en sak. Det är en sak kvar innan vi går vidare på nästa, det är att sätta ner en stödpinne. Och när man sätter ner stödpinnen så ska man tänka på att den får inte gå högre än de lägsta grenarna. För att man vill att trädet ska kunna svaja lite i vinden för det gör att rötterna sätter sig. En sak som är lite trist med att bo just här där vi bor så nära skogen, även om vi faktiskt älskar det, är att vi har en del djur på besök. Bland annat så är det en rådjursfamilj som ofta är här, och i vintras så blev jag alldeles skrämd av att det stod 2 älgar här precis utanför på parkeringen. Så därför är det värt att köpa sån här. Det är gnagarskydd som man kan fästa runt stammen. Och det är inte säkert att det hjälper, men förhoppningsvis hjälper det någonting att sätta på det här runt stammen så att inte rådjuren och älgarna gnager av det. Och sen har vi också köpt blodmjöl. Och det här ska verka avskrämmande eller avskräckande. De gillar inte doften av det här. Och sen är det också så att jag har sparat ut mitt hår så mycket det går. För det är också så att de gillar inte lukten av människohår. Så vi ska klippa mig och sen ska vi lägga håret här också. Så hoppas vi att det håller rådjuren borta under tiden som träden sätter sig och växer till sig.
3 träden planterade. Och nu är det bara lite arbete kvar här att röja upp, klippa bort, gräva bort lite rötter och sen köra upp gräsklippan och börja fixa och kanske så lite gräsfrö. Men här, i den här fina sluttningen här, kommer alltså vi ha fruktträd framöver. Jag glömde säga en sak, jag har placerat dem med 5 meters mellanrum. Och det är ganska bra enligt instruktioner att ha dem 5 meter från varandra så de får plats att växa ordentligt. Och till avslut vill jag bara visa, vi ska under veckan här få hjälp av en traktor som ska röja lite här nere på våran trädgård, platta ut lite grann. Men framförallt så ska vi snart gå upp och göra mer plats för lite sol. Jag vill bara visa er hur det ser ut nu innan vi börjar så att man har en jämförelsebild på före och efter. Vi kommer inte visa när vi sågar ner, det är inte så kul att se. Men så här som jag ska visa nu, så såg det också ut här träden står innan vi tog bort allting. Så att här uppe ska vi ta bort allting och försöka få det lite luftigare och finare. Och som ni kan se nu så är det bara alldeles grått här inne. Och kvällssolen och så är där borta. Så att om vi tar ner alla de där träden där, slyn där och all den här slyn här, så kommer det kännas så mycket mer luftigt och härligt här på våran trädgård. Så att ni kommer få se, så där såg det ut nu. Någon gång framöver kommer ni få se hur det ser ut sen. Men hörni, det var allt för den här gången. Jag vill bara skicka med en sista hälsning till Home Church i Karlstad. Nu har ni varit med och planterat i Kramfors. Snart kommer det växa frukt här. Och när ni än har vägarna förbi Kramfors, välkomna hit och ät av den här Karlstad-baserade frukten. De här 3 träden är era lika mycket som våra.